Jag tror att det var gal. En liten fin skogspromenad. Bland en massa ruiner. Ja. En fin skogspromenad bland en massa ruiner. Det är precis vad vi behöver. Sniper, akta sniper, Bottenvåning. Det är alltså bottenvåning högra huset, va? Jag springer, Täcker! Sniper nedtryckt! Prickskytt nedtryckt! Täcker dig. Fientlig eld kommer främst därifrån och sen okänt antal skytte inne i själva objektiv så senast jag hörde. Ja, så säg bara till när du vill springa. Om man springer fram till pallarna. Jag skulle inte göra det utan jag skulle hålla mig på den här sidan långt borta från fiendens eld och använda den döda vinkeln borta vid macken. Det är vad jag skulle göra i alla fall. Mm. Men vi täcker dig från eld därifrån i alla fall. Så säg till när du vill springa. Eld! Det gick ju bra. Jag tror... Träff! Fick den i skinkan. Håll utkik på att några kommer att köra en tjurrusning också. Tjurrusning över fältet! De har nått fram till byggnaden! Jag har fattat. Jag rör mig tillbaka. Fan. De har två stycken på vänsterflanken där. Jag kan inte ta dem ensam. Vad är bästa? Cheerio.